Vad heter du, min vän? Jag heter Johan Åberg. Varsågod. Yes. Ja. I've been looking for the one for me, baby, I was born to see. You were standing next in front of me when I had my cup of tea. I don't know why I didn't weigh your lies after all that we've been through. All I'm asking is that you and I should believe in dreams come true. It feels so fine when I close my eyes. This love is what I've been dreaming of. It's amazing, yeah, it's true. I've been searching for an answer. Now I've found you, beautiful. So amazing, dreams still come true. Har du något annat läge när du sjunger och sitter så här snett med huvudet? Är det din grej att göra så hela tiden? Nej, det tänkte jag faktiskt inte på. Det gjorde du. Jag vill säga man trycker röst. Ståendes? Mm. Ja. Utan gitarr, eller? Ja. I left a note on my bedpost, saying not to repeat yesterday's mistakes. What I tend to do when it comes to you, I see only the good. Select a memory, you make me feel like got a hold of me. I never met someone so different. Oh, here we go. You part of me now. You part of me. So where I go, you follow, follow. Johan. Huvudet på sned och nu är det en hand som gör så. Men, du sjunger helt fantastiskt bra. Ja, tack så mycket. Du har en helt fantastisk röst och du är jättemusikalisk. Det förlåter väldigt, väldigt mycket. Du fick två chanser här inne. Och jag såg inte en tillstymmelse till att du är en artist och tar över scenen med någon utstrålning. Så därför säger jag nej. Tror jag. Tack så jättemycket. Ska jag ställa undan det här då? Nej, det klarar roadiesen av från och med nu. Tack så mycket. Jag hörs som är divan i det här gänget.